spelade och han slår till igen. Nämnde Burgic. Jo, jo, vilket avsked han bjuder rekordpubliken på här. Eller rekord och rekord, men de är många i alla fall. Bollen från Bojan Djordjic till Miran Burgic. Och ja, vi pratade lite om att ta med sig en DVD från den här matchen till den slovenska förbundskaptenen. Kanske läge för dem i produktionsbussen att göra ytterligare en kopia.